Oh my god, daar is de beste som. Oké, okay, Shane aan lopen. Daar heb daar bra lood, men is gehoord, dan heb bossen. Beste boss in de hele waarde, type. I've been moving calm, no start no trouble with me. Ik kom me snart. Так он сказал, не ты цепит лут. Jag tror att jag måste sluta nu, bara för att jag dejtar så länge. Amen, hejdå. Det är ganska kort, men ändå ganska nice.